alla har fått snabbt bara därför att jag råkar gå förbi och jag hör ett skrik. Här kommer Mårtensson med den stora turen. Här kommer Mårtensson som vann på lotteri. Och Stadshotellet jublar över konjunkturen. Så snart jag kommer in blir det raljeri. Och jag slänger runt en sedelbunt och gormar hej! Och flickorna, de flickorna, de stormar mig. För jag är Mårtensson med den stora turen. Ja, jag är Mårtensson som man på lotteri. Vem är den tredje mannen där borta? Är det Erik Bror? Här kommer Mårtensson som vann på lotteri.